فاعلم انه لا اله الا الله. Idag tänkte jag bara prata kort om det här etik när man kommer till en moské. Jättekort. Exempelvis, om du är i moské, stör inte andra bedjande. Någon ber, någon läser Koran, någon gör dua, stör inte dem. Exempelvis, du sitter och pratar i telefon bakom deras rygg. Kan du se åt han att sluta? Att du, till exempel, någon ber och du pratar i din telefon. Mashallah, alhamdulillah, jag kom på att jag skulle göra en grej här. Det är inget exempel, det är på riktigt det jag skulle göra. Du sitter bakom någon och svarar i telefon. Hallå, salamakum, hur mår du? Och du tror att det här inte stör honom. Jag frågar er en fråga. Vilken stör mest? Att du står och ber och det buller där ute någonstans. Du får grejer händer där ute. Men du ber. Eller att du ber här och någon viskar i telefonen här bredvid dig. Vilken stör mest? Ha? Han här, eller hur? Han säger så här, hej, nej, jag viskar. Det är någon som ber. Han ber här. Så här. Bror, med det här snacket har du stört honom. För nu, han kommer automatiskt, han kommer lyssna. Nu han ska viska någonting viktigt. Han kommer, vad ska han säga till honom? Hänger ni med? Han har stört hans bön. Jag ska ge ett annat exempel. En person, han går in i bönen. Och varje dag i varenda moské nu, det finns lapp. Stäng av mobiltelefon, eller hur? Imamen säger stå och atadil och taras och allt det här. Och stäng av mobiltelefonen. Det har kommit in nu som att du måste säga det här också. Allahu Akbar, han ber. Alla låtar, vi kan dem. Stäng av mobilen! Tryck någon, ta ut och stäng av! Han tänker, jag vill inte störa min bön att ta ut och stänga av. Du har stört 200 bedjande. Och vet du vad som händer ibland? I Masjid al-Nabawi, där vi bad i Medina. Snubben står bakom imamen, Hudayfi. Och hans mobil går på. Jag kan vara längst bak, kommer jag inte höra den? Klart, värsta ljudsystemet kommer till oss där bak. Till den grad, jag lovar er, det är sällan att imamen säger någonting efter salat, eller hur? Förutom janaza. En gång han sa, han gav råd, Hussein al-Sheikh, han gav råd till alla som ber, stäng av era mobiler. Det är nästan skämmigt att man måste säga det här. Du ska göra salat till Allah och du kan inte ens stänga av din mobil. Det är jättestörande. Och ibland vi hör någon nationalsång. Och ibland vi hör någon annan känd låt. Och wallahi, vi som har växt upp med musik, det kan vara fitna för oss. Prövning att vi står där och vi hör en låt vi känner igen. Det kan bli en prövning för hjärtat. Sen han börjar tänka på det. Eller han blir arg. Och bara, vad är det för snubbe? Jag ska se åt han efter salat. Sen han är arg i sin salat. Han har förstört den här killens bön. En annan grej. Känner ni igen det här eller? En annan grej är jättestörande. Vet du att profeten Salasalem har förbjudit folk som har ätit vitlök att gå till moskén? Känner ni till det? Finns en hadis. Och de lärde ha sagt det här på grund av lukten stör människor och stör änglarna. Samma sak med röklukt. Om du kommer och ber och du vill rapa. Gör så här. Varför rapa i luften? Och till folk. Det är ingen akhlaq, wallahi. Och sen du står bredvid han. Du håller på att kräkas av hans lukt. Så du måste säga ut med en stajum. Det är störande. Eller någon har rökt. Han kommer in i moskén, han tänder sin cigarett, han kastar den sådär. Han säger, Allah Akbar, vad gör du? Kom inte in i moskén ens innan du har tagit bort den här lukten. Gå och borsta tänderna, köp tuggummi. Att ta bort den här lukten, stör inte 20 bedjande. Det är sant. Det stör de bedjande. Ulema har nämnt samma med sin lukt. Det är inte så här, ej det är lugnt, kom in, det är ändå lugnt, det är ändå moské, det är salat. Du får inte ens komma till moskén. Du är inte välkommen tills du har tagit bort den här vitlökslukten. Den här starka lukten. Och det är inte heller tillåtet. Någon, han orkar inte gå till moskén. Vad gör han? Ta vitlök, äter. Jag ska inte behöva gå till moskén. Det är inte tillåtet heller. Så där hör till de grejer som stör. En annan grej som stör också. Det är den här att när shaitan stör mig. Vad ska jag göra i bönen? Jag ordar med shaitan gym, visst. Och sen lätt. Okej, lätt så här. Vissa då säger att jag lämnar shaitan högt för det första. Och sen... Jag står bredvid han. Vad tror ni händer i min bön? Jag tänkte, abo, han fick shaitan i sin bön. Nu kom shaitan i min bön. För att nu tänker jag inte vad jag läser längre. Så jag måste också säga att shaitan är gymt. Ni förstår min point. Inte hålla på att leka. Moské är en plats
för ibada, dyrkan, bön, dhikr, dua, läsa Koran, prata viktiga saker, så länge man inte stör folk. Någon kommer in i moskén. Vet ni, wallahi, ni tror jag skojar. Varenda gång jag ber i moskén, någon gör det här. Han kommer in pratande i sin telefon. Prata utanför. Stäng av din mobil. Eller att han kommer in och han pratar jättehögt med någon annan. Jag bryr mig inte om det språk vi inte förstår. Du stör människor. Det spelar roll om du pratar något helt annat språk. Du stör folk som ber. Eller hur? Samma gäller små ungdomar och barn som kommer in och bara leker och springer runt och stör. Så vi måste tänka på hur vi etikett. Eller vad heter, när man är i moskén. Att man sköter om moskén, Allahs hus, på riktigt. Och sprider glädje och positivitet bland de bedjande. Vi har sett vissa ungdomar, de kommer in till moskén, de tittar snett på folk. Jättearga. Så här, wallah, jättearga. Läs, varför? Du är Allahs hus, vad har du gjort problem? Har någon tjafsat med dig? Du tror det här är klubben, vart är du? Bror, ta det lugnt. Innan du kommer in i moskén, högmodskappan, den här högmodet, den här, kasta den utanför. Här, det finns ingen plats för högmod. Du ska lägga din panna till Allah. Vem är du? Kommer in, spänner sig i moskén. Wallahi, många ungdomar, jag har sett dem så här. Titta jättehårt. Ge salam om du tittar på mig, bror. Salam alaikum. Inte titta på någon. Bara arg. Titta på folk sen bara, Allah. Vad är det här? Vem har lärt oss det här? Om folk ser dig sen, då kommer de säga, vad är det för muslim? Vad är det för islam? Vi börjar med assalamu alaikum. Glädje, positivitet, hur som helst. Fa'lam annahu la